Snyggt ligger Fivesta och tornet höjer sin väktartupp mot himlens blekblå grund. Ro vilar över bygden denna morgonstund, då vinden tyst bland strån och agnar dröjer. Här månget herrskap färdats stolt förbi, här folket stilla följt Birgittas kista. En väg lär resenärer få och mista, men några av dessa minnen skall förbli. Hej och välkomna till Fivesta kyrka, där vi idag ska filma dolda utrymmen. Kyrkan är byggd på 1880-talet, men tornet som vi senare kommer att besöka är från medeltiden. Här bakom mig, över porten, så kan ni se en del av den gamla altartavlan som ansågs efter en renovering vara för ful för att sättas upp igen. Om man inköpte då den nya altartavlan som vi kan se här borta. Altartavlan som vi har här i Fivesta kyrka, som faktiskt är skåp som går att stänga, den inköptes efter att den kyrkliga syföreningen samlat in pengar. 1959 invigdes den, och då samtidigt så fick vi mattan på golvet här skänkt till oss. Nu befinner vi oss i sakristian i Fivesta kyrka. Här inne gör prästen sig i ordning inför gudstjänst, och här finns också en trappa och dörr upp till predikstolen. Men vi har ett dolt utrymme här under sakristian, nämligen i golvet under det vår filmare Pontus står. Här ska vi se, så har vi en lucka. Då är frågan, vad döljer sig här under? Oj, vad tung den var. Åh, kallt var det. Försvinner Christian ner i utrymmet? Ska vi våga följa efter? Ja, nu ska vi se vad vaktmästare Christian hittar där nere. Det är någon sorts kokonger här. Fullt av dem. Dra hela på golvet. Nu befinner vi oss i vapenhuset i Fivesta kyrka. Och här finns den här porten som är gjort i ett enda stycke. Ett gigantiskt trä måste det ha varit. Och bakom det finns ett till dörr med en nyckel. Nu är frågan, det gick att låsa upp. Åh, titta här. Här har vi en trapp. Trappen upp här är uthuggen i snea steg som ni kan se. Som ser ut som trianglar. En pårvåning. Den blir lite finare byggd, den kunde gå ut. Här kan vi också se den gamla predikstolen. Jaha, det var en borste, jag trodde det var ett djur. Va? Här har ni den gamla predikstolen. Ser ni att predikstolen påminner om en annan predikstol? Är det någon som ser vilken kyrka som har en predikstol som ser så här? Här kan man också se resten av delarna av altartavlan som vi såg över dörren där nere här förut. Den ansågs som sagt vara för ful för att sättas upp igen. Ja, de här är inte så där fina.
den här ficklampan var väldigt bra. Vi är nu uppe på andra våningen här i tornet. Här är också mer som ett rum. Med rejäla balkar. Och tyvärr en avliden fågelfamilj. Här ser ni storklockan som är från 1525 och aldrig omgjuten. Den har alltså hållit i nästan 500 år. Här på sidan av klockan så kan ni se Jungfru Maria och Jesusbarnet. Nu är vi uppe i toppen. Och jag ska se om jag kan lysa uppåt med min ficklampa så ni kan se toppen här. Ja, vi är inte riktigt vid toppen. Som ni ser där uppe så är det bara som en plockepinn. Men nästan vid toppen. Här kan man också se de här som jag lyser på här. De satt för repen på till klockorna. De man antingen drog för hand eller trampade för att hänga i klockorna. Sådär ja. Nu har alla kommit ner från tornet. Och vi passar igen.